Ja, han är på den, men Christiansen kvitterar. Lack. Han går bra slut. Och returen i mål. Knutsen kliver fram. Och han gör mål. Oj, oj, oj. Han gör mål. Anders Christiansen, en Malmö-spelare, ligger in i straffområdet. Och här finns han. Men Rodgers klipp bort på stolpen och nickar in 1-0. Väl samlat nu i Häckenförsvaret. Knutsen spelar en bollen till Sara Rex. Och då gör han mål igen. Karin är först. Och Keita är först. Och målet kommer av Kjolek. För 1-0. Bra, den är bra. Åh, där kommer reduceringen. Seriematchen i svensk fotboll. Här är bollen i nät. När Strömberg inte får fatt i den. Oh. Bollen fastnar ju nere framför mål och kan till slut rakas in där inne. Ja, han löser det där. Och oj, oj, oj. Det är 3-1. Christiansen, den är farlig. Det är 1-0 MFF. Och då är Hägg Johansson lite illa ute. Vänder om och släpper in det där. Och där är Christiansen på. Och så kan Berget få en Christiansen. Berget och så kommer målet. Ja, Christiansen då. Där kommer Kjolak och där kommer 3-0. Fall här när Knutsen skickar in den här till Ahmed Hodzic i stolpen. Berget i mål. Ska han ta sig till skott nu? Nu skjuter han mål för Malmö! Vilken nästa tackling och sen kommer avslutet i mål. Sätter nästa på Rakip som skjuter i mål. Isak halkar till lite och Malmö kan behålla bollen och Kjolak får avslut i mål. Och vilket drömmål från Antonio. Där och vinner tillbaka den här, kan det bli friläge. Kjolak i mål. Var. Mycket stark inledning utav MFF. Bollen kommer mot Rex. Sören Rex. Åh, så elegant! Det där är naturligtvis förra året. Här spelar han Christiansen. Kjolak. Och det är självmål av Oliver Ekroth. Och sätta de där passningarna är riktigt bra. Mot Adin Alix den här gången. Och vart landar den där bollen i mål? Skaka av sig Gravius. Anders Christiansen går på avslut. Christiansen gör mål för andra matchen i radio. Larsson tittar in åt mitten. Här finns Christiansen igen. Anders Christiansen omringar av Degerfors spelare. Då kan Birmancevic ta över och sätta 4-0. Här kommer Adin Alix igen. Alix in i mitten. Och här då Birmancevic. Birmancevic blir två målskytt. Nyhörna Birmancevic. Och nick i stolpen. Brolin är ut och missar. Och här kommer Birmancevic på 2-0. Den får inte tag i den här bollen. Kjolak på den. På bortrytan har Abubakar i mitten. Abubakar en gånger, två gånger. 2-0 Malmö. Jansen är en fullgod ersättare vad gäller fasta situationer. 88 minuten. 3-0 Malmö. Riktigt bra lyftning av Olsson. Kjolak gör 2-1. Så Christiansen. Nilsen in i mitten igen. Så klackas 4-1 in. Och Birmancevic väntar bollen med bilen. Nasir till slut och Kjolak kan släppa den för Jo Ingebergen. Christiansen, mål! Men så vidt så skjuter mål! Och det är 1-1!
Berger. Säkert till 1-0 Malmö. Rakim. Colak här in i mitten och här är Antonio Colak och här är 2-2. Lyfter den vidare mot Erik Larsson. Det är trångt där in i straffområdet nu och här är Jo Inge Berget och här är 3-2 Malmö. Antonio Colak kommer in och gör 2 mål. Då spelar sig Malmö fram på det här sättet. Martin Olsson med inlägget mot Birmancevic och här Sören Rex placerar in 1-0. Erik Larsson fortsätter att fylla på Berget med inlägget här och Adi Nanic med skottet. Returen går i mål. Då blir han 2 målskytt Sören Rex och gör sitt 51:a allsvenska mål i den. För Häcken. Variant på gång här. Lasse Nilsson på chansen och Colak gör mål. Erik Larsson. Abubakari! Berget in i mitten. Abubakari ser det. Passningen mot Jo Inge Berget. Berget! Berget är in!